vägen Hopland hennebygda. Ett politisk kvepsebol. I flera hundra år har det varit diskuterat i formanskap, kommunstyre, fylkesting, storting och på Hopland. Nu är det ändlig i box. Men låt oss inte kvirra med gammal strid. Låt oss möta Botolf. En av dig som först stack ut traséer för vägen Hopland hennebygda. Jag måste säga det att jag tycker det att det här är grådigt käckt. Alltså nu efter så många år vi har pratat om det nära hängevägen. Så ser man äntligen och det är nog lite artigt för mig. Speciellt då kan du säga för att jag var nog faktiskt den första så. Ja, allra första i alla fall så stack ut vägen ute. Hängen ut här då. Bak med kan du säga, vi står nu i randa bygden ordet. Det är med vemod, Botolf går på det gamla tuftene, där han själv häver stickene stötte. Ja, här har nog stete många gånger. Nej, sete många gånger då kan du säga. Och det är så ännu då att det här det räknar vi på lag som mitt kvilte då kan du säga. Men det hade väl säkert grunden släk, ja nu har jag sagt det till någon för, men det hade sig släk att vi kom i grunnet mycket längre än det då vi drev och stack trasén då. För det var så att en del grunnaikare då på sida här borta på henne byggda dig. Jag hade inte så lust på den vägen av olika årsaker. Så det var nog någon ja, ballvajra kan du säga. Det var det och vi jobbade här gärna till långt ut på kvällen då och stack trasén då. Så kom vi här med öronen och då hade nog jag försynat mig. Tre och alltihop jag hade stött kvällen för mig. Det var inte råd och bjönde på att det släck helt hade gående. Vi kom inte längre. Det där är på många måter en märkesteinare faktiskt. Den jag sett på här, det är mitt kvilde det och det var här det stoppade med hände vägen för. Ja alltså, så jag var inne på i stad och kan du säga. Så var det nog många olika traséer vi var inne på i sitt tid. Och vi prövde nog förställigt, det hade nog både med kostnader och praktiska årsaker att göra då. Och vi skulle få lite något till att fungera ute hände byggda. Och då må jag inrömma att det var nog där dagen då jag tränade lite och det gick nog på lag så sport i detta dag för min del. Det hände sig att jag tog nog med dessa stickorna och likväl skulle nog ut på en träningstur. Och det kunde vara att jag försvann upp på den här fjälltoppen lika här upp och prövde en liten trasédag. Eller kanske fann ut att allt ner på pynta här kunde vara fint att ta en träningstur och tog en stack upp där lite. Det var en lite olika variant. Så hade vi en bind fram i och något här, men det var inte så bind likväl. Det var så mycket högkorn där inne som ändan uppe att han gick lite släck i cirklar. Nej, svinga då kan du säga. Det har varit olika variant och kan det vara ända uppe nu. Medan vi filmar, finn Botolf något som man känner att. Det här det var nog grådigt artigt jag skulle uppleva här. Jag fann alltså att jag tar en stick. Så jag for här och bar på stack då kan du säga. Den här mår var tillbaka från 70-talet tror jag. Och stackande gammal när du ser det på jag att det är lite rökt inne. Hon hänger nog ihop och så ser vi den stränden här. Det är en lite artig bakgrund så jag kanske borde fortälla. Det var inte så jag nämnde tidigare så var det så här en. Det är från hängebygden så kom och rökt upp det här stickorna. Och då tog jag och surra på något sånt här strängt här och kopplat till stött här. Så jag skulle få sig en stöcke när jag kom här. Och det tror jag gammal fungerat och för jag står nog stickorna ändå. Men det var artigt alltså att vi skulle få upp det stöd. Det var startande artigt för sig med mig. Jag tror det var farligt. Fredlag, men nästan. Känslorna strömmar på för Botolf.
Men om litt er han på plass igjen, og tek sin del av arbeidet med å rydde traséer for vegen som er klar, kanskje om noen år, kanskje.